Och då så är det dags för David Larsson från Riksantikvarieämbetet. Och nu var det så att Ola Jensen skulle också ha pratat en del idag, men han har tyvärr fått förhinder, kan inte vara med idag. Men du ska berätta, David. Ja. Pass jag. Ja, jag ska... David Larsson då, jag är arkivarie på Riksantikvarieämbetet. Jag ska berätta lite om vårt FoU-projekt som vi har tillsammans med Umeå universitet. Torkel Molin och Rickard Pettersson. Ja, och det Ola då som är sjuk, eller hade förhinder. Han skulle egentligen prata här så att min presentation kommer att vara ganska kort. Förhoppningsvis. Det är då, i projektet så är det Ola då som är projektledare, jag, arkivarie, Rickard och Torkel och forskare från Umeå universitet. Vårt projekt pågår under hela 2015, så vi är mitt uppe i det. Till det så gjorde vi en förstudie 2014, internt på Riksantikvarieämbetet, om det här då, som vi ska prata om. Och projektet heter då Kulturmiljövårdens närminne och regionala organisation. Och det är två delar. Det är delvis då så ska vi studera regionala kulturmiljövården sedan den som började från 1975. Och vad som har hänt sedan dess. Och det är då Torkel och Rickards bit framför. Till det så ska vi då kartlägga det källmaterial som vi har och undersöka metoder för att skapa nytt källmaterial. Och det är helt enkelt för att vi vet ganska lite om den här perioden, vad som har hänt sedan reformen. Vi vet också att det brister i källmaterialet en hel del. Och det är ganska lite forskning som har gjorts på området. Ja, den regionala kulturmiljövården behöver utvecklas, vilket kräver kunskap om tidigare förhållanden. Vad ett antagande vi gjorde. Jag ska då prata lite kort om den andra delen då, som jag jobbar med. Vi gjorde en del antaganden i förstudien att det brister i källmaterialet. Och nu har vi tittat lite grann på källmaterialet sedan 1975, och det vi kan se som generell trend det är att arbetsmaterial och korrespondens och lite sånt här luftigt runt omkring material minskar successivt över tid fram tills nu då. Eller saknas helt senaste 15 åren. Vi kan också se att protokollen inte förs i samma utsträckning som tidigare. Och att man i högre utsträckning, ju längre fram i tid man kommer, bara arkiverar det färdiga resultatet. Så att möjligheten att få förståelse för processen blir mindre. Ja, särskilt tydligt de senaste 15 åren. Och sen kan vi också se då att det material vi faktiskt har, som är ganska omfattande, från 70-, 80-, 90-tal, beror på att enskilda tjänstemän har valt att lämna in till arbetsmaterial. Så det kommer från ett antal olika. Och vad beror det på då? Och då är det två delar som vi kan se. Inte bara vi kan se, utan också andra litteraturen. Man gallrar, rensar material i mycket högre utsträckning nu än tidigare. Och det har man gjort under ganska lång tid, sedan 70-talet ungefär. Successivt ökat. Men förvaltningen har också ändrats. Tendens är att man för diskussioner mer informellt. Eller nätverk. Teknikskifte som telefon har jag skrivit. Det var faktiskt ganska samma varningssignaler. När telefonen fick inträde i jämställdhetsförvaltningen. Samma varningssignaler höjer man nu inför digitaliseringen av statsförvaltningen. Det vill säga att man för diskussioner på ett sätt som gör att det inte dokumenteras.
datorisering har också skrivit till skillnad från internet då, därför att man brukar räkna att statsförvaltningen datoriserades först 2003 i sin helhet, vilket är ganska sent. E-post och internet är andra sådana kanaler som inte bevaras på samma enkla sätt som pappersbunden konst och dans till exempel. Och sen det sista då, att förvaltningen dokumenterar helt enkelt inte i samma utsträckning som man gjorde för. Man för inte protokoll, man kanske inte för tjänstanteckningar i samma utsträckning eller så. Och man sparar kanske inte heller utkast och så. Och för vår del då på arkivet så vill vi då se om vi kan hitta metoder för att då väga upp den här utvecklingen genom en aktiv insats. Traditionellt sett så är ju arkivverksamheten en ganska passiv verksamhet. Man tar emot det som man har bestämt ska arkiveras eller det som arkiveras. Men här har vi då tittat på om vi kan vara lite mer aktiva. Och ett sätt att vara lite mer aktiva det är att då väldigt, väldigt aktivt skapa källmaterial genom till exempel intervjuer eller vittnesseminarier. Där har vi tittat på Samtidshistoriska institutet på Södertörns högskola som en förebild då, där man dokumenterar både intervjuer och har större seminarier som man dokumenterar. Och där man också ofta utgår från beslutsprocesser, väg fram till beslut, förändring och så vidare i politiska processer. Och då i vårt fall så tittar vi på kulturmiljösektorn, framförallt på Riksantikvarieämbetet. Jag ska säga att vi har gjort under vår förstudie så gjorde vi små försök till de här vittnesseminarier, även om vi inte gjorde det i samma utsträckning som Samtidshistoriska institutet, så har vi då haft två seminarier som vi har filmat med gamla länsantikvarier. Ja, och då har vi valt att i det här årets projekt göra en eller två djupintervjuer med någon person som kan belysa den här delen av den här perioden där vi har väldigt lite källmaterial, men där det också händer väldigt mycket. Vi kommer att banda den, transkribera den och bevara den för framtida forskning. Och det som är viktigt för oss är att det här materialet inte bara ska vara användbart för just den här forskningsuppgiften, utan också för annan forskning framöver. Så försöka ha en förutsättningslös intervju. Så om det går. Ja. Då har jag några korta slutsatser för arkivverksamheten då, och det är både om det här med aktiva sättet att jobba, men också att ha ett samarbetsprojekt med i ett forskningsprojekt då. Det är att en intim kännedom om samlingarna, hur de ser ut och hur de har förändrats över tid, är viktig, otroligt viktig, en förutsättning för att kunna stötta forskningen. Att veta vad vi har. Eftersom att arkivmaterialet kommer ur en organisation, en statlig myndighet, så att känna till organisationen och hur den har förändrats och vilka uppdrag den har haft och det har förändrats över tid är också otroligt viktigt. Annars så har vi i Riksantikvarieämbetets arkiv blivit refererat med mycket om organisationen och grupper och annat som har sådant material. Att få en verklig förståelse också för forskarnas ingångar, frågeställningar och sätt att arbeta är väldigt viktigt. Och det får jag då i det här projektet, kan man säga. Bevara mer dokumentation, utmana i organisationer. Bevara mer dokumentation är ju någonting som arkivverksamheten inte bara för oss utan överlag kan göra. Och i den mån man kan styra det så är det oerhört viktigt. Och sen så har vi plockat upp den gamla sloganen, finns det inte dokumentation så skapar den, som jag tror Sandro kan få med. Men det är, i vårt projekt så är det väldigt relevant. Vi har inte gjort för intervjuerna, vi ska göra det under hösten och projektet ska vara klart till strax efter årsskiftet, så vi får se mer resultat då. Då är jag klar med min lilla del. Och ska lämna till Rickard Tocke. Tack så mycket, David.
väldigt spännande tycker jag med den här idén om arkivet och samlarna som med en mer aktiv hållning tycker jag. Historiska museet, vi har ju en ny insamlingspolicy som också går lite åt det hållet där vi också har idéer att vi försöker prioritera olika saker som vi kanske tycker att vi saknar i samlingarna eller som vi vill arbeta vidare med. Jag tycker i alla fall att det är ett spännande förhållningssätt. Vi har ganska gott om tid, så om det är någon som har någon direkt fråga till David så hinner vi nog absolut med det medan Torkel och Rickard gör det. Eva, Sylvén. Tack. Jo, jag tänkte på... Alltså de där intervjuerna, de är ju tänkta då att ersätta det som inte finns i form av de här splittrade anteckningarna som Ingrid och Elin har berättat om, som har funnits från processen. Men hur har ni tänkt då? För det blir ju ett helt annat slags material när någon i efterhand reflekterar över någonting. Men om det nu liksom, förutom att det är en reflekterande intervju i efterhand, så ska det dessutom kunna komma åt sådana här knivigheter som annars kanske finns i det här processmaterialet. Hur tänker ni kring det? Kanske om jag ska svara på det lite grann, för det vi ska komma in på när vi pratar om hur vi faktiskt hade tänkt jobba. Men det där är ju en kärnfråga. Alltså källkritiskt, om man funderar över vad en sån här intervju egentligen, vad den egentligen har för källvärde. Jag kanske ska ställa den här står. För det har vi ju faktiskt blivit tvungna att fundera över. Därför att, och jag kommer att komma in på det sen så småningom i en annan slide, men jag kan ta det redan nu då. Det har ju lite att göra med att den intervju som man gör idag, den speglar ju vad den intervjuade idag tycker och tänker om det som var då. Och det här är ju ett problem. Och det är någonting som vi då tvingas bolla med och fundera över. Okej, på vilket sätt kan det här komplettera den bild vi redan har? Eller är det så att vi egentligen ska berätta berättelsen utifrån där vi står nu? Så här kommer vi ihåg i den här organisationen, för vi kommer komma in lite mer på det. Vill du det här är jobbigt alltså för oss som är historieskolade. Vill du också kommentera det kort? Prata nu. Prata högt så hörs det nog ändå. Sådär, ja. Ja, vi har tänkt på den saken, och men i det här fallet så handlar det om att lite grann rädda situationen. Alltså få det vi kan få. Och som blev en annan bild, och det blev en annan typ av källmaterial, och man kan ställa andra frågor och ha en källkritisk hållning och så. Men i det här fallet så handlar det om att skapa någonting, till skillnad från ingenting då. Men det bästa är givetvis att ha både och. Jag tänkte om ni kunde styra intervjuerna då till det som ni vet skulle ha funnits, om det här materialet hade funnits som såna här lite avslöjande anteckningar i kanten på och sånt som annars inte kommer med, som representerar det som händer precis då. Men ni kan ju för, ja, ni kommer in. Vi får återvända till det tror jag i slutdiskussionen. Ja.